Mycket varmt välkomna ska ni vara till Klackar och Grejers premiärprogram här ifrån Bar Piccolino. I dagens program så tar vi bland annat upp guldstrid och bottenträsk i Allsvenskan. I Superettan är gammal äldst. Dessutom snackar vi upp de kommande matcherna med fokus på västderbyt mellan Blåvitt och Elfsborg. Ni är mycket varmt välkomna till Klackar och Grejers premiärprogram. Nu kör vi! Mycket varmt välkomna ska ni vara alltså till Klackar och Grejer. Det är premiärprogrammet här ifrån Bar Piccolino. Vi går direkt på våra gäster, Marcus Vulkan från Aftonbladet. Tack, tack. Välkommen hit. Tack. Som också har en aktiv fotbollskarriär bakom sig, misstänker jag. Det skriver du själv i alla fall. Jag försökte lite grann när jag var tonåring, precis. Ja, men du spelar fortfarande i något korplag? Jag spelar ett korplag som heter FC Lysekil. Uppe i Bohuslän då? Nej, utan på Heden. Sådär, ja. I Göteborgskorpen, ja. Så där kan man alltså hitta på Heden under lamporna där. Kan man göra. Sent på kvällarna. Ja. Henrik Lehmann, sportbloggare. Yes. Som bloggar även på GT. Jajamän, jajamän. Som tycker du, dina rötter i fotboll är Frölunda om jag inte har fel. Ja, rötterna är väl, jag är uppvuxen till Lerum så det är väl jag rötterna. Men jag har alltid gillat Frölunda. Jag tyckte om, från det jag var liten tyckte jag om grönt och vitt som färgkombination. Och tyckte alltid att Frölunda gjorde ett kanonjobb med ungdomarna där ute. Så att jag beundrar Frölunda mycket. Även i dessa dagar så får man ha kvar det. Följer du dem i trean? Lite grann. Jag ser resultaten och tycker det är roligt om de vinner. Men annars är det ju bara Ipswich som finns i mitt huvud som du vet. Mm. Ni är välkomna hit båda två. Vi ska gå direkt på vår första punkt som handlar då om allsvenska lagen, IFK Göteborg och BK Häcken. Det är bottenträsk och det är guldstrid. Vi går raskt in på BK Häcken. Vad är det som håller på att hända här nu? 5 raka förluster, utslagna ur Europa League och 3 poäng från nedflyttningsplats. Är det kris på Hisingen? Det är kris på Hisingen, det får man väl slå fast, va? Ja, jag tycker det är tveklöst så. Jag kallade det krisläge inför förra matchen och strök läge sen. Jag tycker det är absolut i kris. Det är bara att titta på tabellen. Jag menar, du har spelare som trodde att de skulle, wow, vi är nog med och slåss om SM-guldet. Plötsligt ska man liksom fokusera om och känna, herregud, vi slåss för vårt liv. Det är ingen avundsvärd situation alls. Jag tänker på Peter Gerhardsson som huvudtränare då, som alltid har varit en helig ko här i Göteborg. Nu står han inför en situation som han aldrig varit med om tidigare. Hur säker är han? Hur säker sitter han? Han sitter nog stenhårt, eller stensäkert tror jag faktiskt. Det är inte bara Peters fel såklart att det går som det går, utan det är ansvaret för ändå vila på Sonny Karlsson tycker jag. Det är ändå han som är högst ansvarig för spelarköp och det är ju tydligt att de inte har lyckats bakåt i år. Jag tänkte komma in på det. Vad är det som har gått snett egentligen? För tittar man på nyförvärv kontra spelare som har försvunnit så kan man ändå skönja att det är inte så många större ersättningar som har gjorts egentligen. Nej, jag tror inte att det är så mycket liksom spelare för spelare det skiljer. Men man måste minnas att självförtroende är en färskvara. Häcken började med att ta torsk mot Blåvitt i derbyt på Nyöllevi. Var det 3-0 va? Och då kan man liksom inte ta tillbaka självförtroendet från i fjol. Då skapades en osäkerhet. Häcken levde ju på den här rörelsen, lekfullheten i spelet. Martin Eriksson, Makondele i fjol, det sprangs hit och dit. Och så Majed längst fram. Va? Nu är han borta som inte skapas inte ytor på samma sätt. Man börjar med förlust och så blir det osäkerhet. Och den har bara funnits kvar på något sätt. Lägg då till att försvarsspelet verkar... Alltså vi pratade om det förut här. Det är lite grann som svenska landslaget. Tränar de överhuvudtaget försvarsspel? Det är så osynkat ibland, va? Och det tror jag är ett större problem än när Sonny Karlsson ibland pratar om att värva anfallare. De måste ju se till att sluta släppa in mål. Det är ett mycket större problem än att man inte utnyttjar sina chanser. Sen är det inte bara försvararnas fel heller att laget släpper in många mål, utan det ligger mycket på det defensiva mittfältet också. De är klart sämre där än vad de var i fjol. Levick är ju fjärran från fjolårsformen och Chatto ska vi inte ens prata om, tror jag. Nej, så Häcken släppte in 36 mål på hela säsongen i fjol. Man är redan nu efter 19 omgångar uppe på 31, vilket 36 är också ganska mycket om man tittar över en säsong. Men jag kan liksom inte riktigt förstå, jag får inte ihop det här med försvarsspelet och BK Häcken. Men Mackar inne på ett viktigt där, Levicki var fantastiskt bra i fjol tycker jag. Som ett sånt Tobias Linderoth shit om man minns honom i landslaget mellan backlinje och mittfält. Han låg och skar av uppspelsvägar och allt vad det heter där, va.
Han var skadad i början på säsongen och inte kommit tillbaka. Det har saknats en sån spelare som gav Häcken trygghet i defensiven i fjol. Det är naturligtvis inte den enda anledningen, men jag tror att det är en anledning som faktiskt spelar roll. Sen har ju Simon Gustafsson fått mycket förtroende i år också. Han är en fantastisk fotbollsspelare på många sätt, men han är inte den som skyddar backlinjen. Nej. Sonny Karlsson går ut på Häckens officiella tv-kanal och säger att alla måste bära ett ansvar här. Men du är inne på att det är Sonnys ansvar. Alltså, så fort jag hör Sonny intervjuer så säger han att han ska köpa in en anfallare. Alltså, de har hur många bra anfallare som helst. Det är en mittback som behövs i första hand, tycker jag. Eller en annan försvarsspelare. Men mittbackar har man ju till förbannelse. Det är ju, fast de är skadade. Ja, och håller inte så bra klass som de borde. Det är kvaliteten nu. Det är kvaliteten, ja. Vad ska Häcken göra? Ta sig ur den här. Om jag visste det så kunde vi lagt ner det här och åkt ut till Rambergsvallen. Men alltså, de måste ju på något sätt förstå situationen. Det gör väl säkert spelarna. Men det är ingen lätt situation detta. Det är inte bara att trycka på knapp och säga nu ska vi göra si. Men man måste börja fokusera på försvarsspel. Jag tror man måste tänka på det först. Vi ska inte släppa in så mycket. Vi måste ha ett synkat försvarsspel. Sen får chanserna komma. Men man skapar alltid chanser och så säger man sen att vi gör lite mål på dem. Men börja med att försöka stabilisera försvarsspelet. Sätt ett försvarsspel där den ene vet vad den andra gör. Men den senaste matchen när Björk och Arki går och tittar på varandra som de är från olika planeter är ju väldigt tydligt för Häckens försvarsspel. Det är inte individer som alltid är så dåliga. Men lite grann som med Jonas Olsson och Granqvist som vi har satt i landslaget för att halka in på den. De tycks inte veta. Den ene tycks inte veta vad den andra gör. Och det är ett jätteproblem och ordnas inte det. Jag är inte helt säker på att Häckens... Alltså det kan bli... Jag ska inte prata om superrätta, men det är bannligen inte omöjligt. Nej, men det är fem raka förluster. Ja. Och nu har man en ödesmatch som väntar på Tele 2 Arena mot ett lag som ligger precis strax under. Och dessutom har ju lagen undervaknat nu. Öster, Halmstad, Brommapojkarna framförallt. Va? Så att, ja, men det är det jag menar. När vi pratar kris... Det är, är en tuff situation. Och Djurgården som de möter nu då, va? Som du vet väl. Ett revanschsuget Djurgården som är i sina bästa stunder ett bra fotbollslag. Det här är inte lätt för Häcken. Nej. Samtidigt är ju Häcken så bra framåt att det inte ska behöva bli något snack om superettan i höst när det drar ihop sig. Jag tror att de kommer reda ut det ändå tack vare offensiven. Mm. Sen får de jobba mer på defensiven till nästa år, tror jag. Värva nya backar är en bra början. Vi får alla anledningar att återkomma till BK Häcken i våran programserie som alltså har premiär idag. Nu går vi över till lite roligare Göteborgs snack när det gäller allsvenskan. IFK Göteborg. Det var kris för en månad sedan i rubrikerna bland annat, hos bägge era arbetsgivare, om man nu får säga så med GT. Men förlust mot BP på bortaplan, man åker ur Europa League, förlust mot Helsingborg och sådär. Men nu plötsligt är man inblandad i guldstriden igen på allvar. Vad är det som händer med IFK Göteborg? Henrik, börjar du? Jag tyckte jag skulle svara på frågan. Nej, jag är imponerad av IFK. För just som du säger, för att de kommer tillbaka från lite. Jag tycker inte det var kris. Jag tycker att man ska minnas att IFK var i kris i fjol. Har stabiliserat det och gjort det jättebra i år. Så att man förlorar några matcher och åker ur Europa League mot ett lag som förmodligen är bättre än vad vi tror. Det tycker inte jag är kris. Men visst såg det dattigt och inte så bra ut. Men man har förstärkt bra. Men när Vibe kom in, Farnerud har nu blivit lite halvheliga. Vilket är jätteviktigt för han tillför ju en dimension till IFK. Robin Söder som glädjande mackarna skrivit jättemycket om. Har ju vuxit ut till en nästan som när han kom framspelare igen, va. Det är ju faktorer som har gjort att man har fått självförtroende. Och med självförtroende har kommit en rörelse som vi nästan inte såg i våras. Så att plötsligt så ser det jättebra ut. Kan man hålla i det så om matchen på lördag mot Elfsborg blir ju... vi ska se fram emot det verkligen. Ja, men vi ska återkomma till matchen mot Elfsborg lite längre fram i programmet. Vi är fortfarande lite i Göteborg. Som värvar en Bojanic från Öster. Som du var väldigt tidigt ute på där. Vi får ju alla anledning att återkomma till dina källor. Yeah. Men vad tror vi om en sån spelare? Jättebra på sikt förmodligen. Men ingen gubbe som skjuter guldet till Blåvitt i höst. Det tror jag inte. Nej. Vem gör det då? Det gör Robin Söder. Nej, Blåvitt kommer inte ta guldet i höst. Så är det. Det vågar du påstå, det vågar påstå här och nu. Truppen är lite för svag för det, tyvärr får man säga. Vad säger Lehmann om... guldjakten. Jag skrev efter förra matchen att plötsligt tror jag i alla fall på att möjligheten finns. Det har jag inte gjort förut. Jag håller med Mackan. Malmö, Helsingborg och AIK är starkare lag än IFK Göteborg. Och det behöver IFK verkligen inte skämmas för. Sätter du det i fjol så återkommer jag till det. Kanon att man har stabiliserat verksamheten. Men, jag menar... Malango gått sönder i Helsingborg. Det kan gå sönder folk i Malmö. Det kan gå sönder folk i AIK.
IFK har hittat en stabilitet ändå som imponerar på mig. Om man gör sina mål, kommer Bjärsby nu tillbaka, ta i trä, skulle han slippa fler skador. Ja, jag vill inte räkna bort möjligheten. Mest för att det är rätt skoj när det är någon gäng här i den här stan som är med och fightas. Det blir roligt, va? Och sedan hänger ju mycket på en höft också. Pontus Farneruds höft, får man säga, för att Blåvitt är ett helt annat lag med honom på plan. Absolut, jag är helt med på det. Han tillför, som jag sa förut, dimensioner som inte finns. Han ger lugn i IFK med sin förmåga att hålla i bollen, hans underbara fötter. Så att det är det jag menar. Vissa parametrar där, en hel Farnerud, en hel Bjärsmyr, kanske lite motgång i de andra lagen. Ja. Då finns det en möjlighet. Jag säger inte att jag tror att det blir så, men det finns en möjlighet. Och just nu tycker jag det är gott nog faktiskt. Ja, skadorna kanske är de som fäller avgörandet. Eller de som kommer tillbaka från olika skador, kan man säga. Men man får inte heller glömma bort den, alltså att Tobias Hussein och Robin Söder har börjat producera framåt också. Robin Söder, 6 mål, 6 raka matcher. Kunde slått någon slags rekord här, men han ställde upp sist. Men Tobias Hussein också börjat hitta mål. De här två i form mot slutet, kan det också fälla ett avgörande om man bortser från skadebilden? Det skulle det såklart kunna göra. De har gjort 16 mål ihop, om jag inte har helt fel. Och Tobbe, han ser het ut nu faktiskt. Han hade en svag juli månad här som många andra hade, men han ser bättre ut nu. Och Robin kommer ju förmodligen spela på lördag igen mot Elfsborg. Ja, oerhört viktigt för Blåvitt. Och det kommer från säkra källor. Det kommer från säkra källor. Ja, det är bra. Samma sak som med IFK Göteborg. Vi får all anledning att återkomma till den här hösten. Det blir ju guldstrid alltså, ända in på snöret, hoppas vi. Och så får vi då givetvis hoppas att Häcken klarar ur den här situationen. Absolut. Vi släpper väl allsvenskan då och hoppar vidare in på nästa ämne. Och det är då, som handlar om Örgryte faktiskt. Och det är ju så, Örgryte har legat näst sist i Superettan. Man är nykomlingar i förra året och unga ÖIS har nu valt att värva gammal i äldst. Bengt Andersson, 46. Nu kanske jag får skit för detta, kanske 47. Gör comeback igen för Örgryte mellan stolparna, sägs det. Plus att man då värvar George Morad och Abdel från BK Häcken. Man satsar sig i den här situationen. Tror ni att ÖIS kommer klara detta? Och frågan är, Bengt Andersson, är det rätt? Kör du, Macka, nu? Alltså, jag tror inte att Bengt är värvad för att han ska stå i mål i Superettan, utan jag tror att han är värvad för att höja laget på träningarna framförallt. Om det är någon som kan jaga på unga killar så är det Bengt Andersson, det kan jag lova. Mm. Jag blev lite förvånad när Bengan skrev på attraktiva Bengan. Jag vet inte om de skulle vinna någon sorts skönhetsliga där, men alltså, om Peter Abrahamsson gluntade sig lite grann där att han eventuellt var på väg att täcka upp för Marcus Sandberg då i Göteborg, då hade jag förstått att man behövde täcka upp med målvakt. Jag vet inte riktigt. Jag har inte fått med det lika bra, men det är alltså, Bengan är ju en profil. Det är jättekul att han är med. Men jag ser väl inte honom som en spelare kanske. Men Morad? Ja, Abden? Ja, kanske. Jag har skrikit efter en mittfältare i ÖIS, för jag tycker att det är lite tunt. Samtidigt så gillar jag ÖIS satsning på lite unga spelare, lite tekniska spelare, lite roliga spelare. Det vore jätteroligt om någon klarar sig kvar. Ja, men det är som du säger. Många i stan tycker det är jätteroligt att det är nya unga ÖIS. Men frågan är om de har råd och riskerar så mycket som de gör med den här unga satsningen. Är det det vi ser nu då när de tar in till exempel Morad och så då Bengan? Och dessutom, mina herrar, kan jag kasta in Freddy Roth här som var målvaktstränare i fjol. Han har också skrivit på ett målvaktskontrakt med ÖIS. Så nu har man 4 målvakter, varav 2 är 40 plus. Ja, det låter ju märkligt, det får man ju säga. Mm. Det här är lite inside, men ja. Det är väl officiellt nu då, misstänker jag. Men då kan det ju vara så att någon målvakt är på väg bort förmodligen. Varför ska man annars ha 4 målvakter? Nej, ja, precis. Jag är väldigt svårt att förstå varför. Så att det kanske händer något i dagarna. Mm. Men det är väl inte det ÖIS kommer att falla på eller klara sig på, utan vann de senast mot Assyriska. Assyriska fick 2 utvisare, så det kanske är svårt att dra för stora växlar på det. Men ÖIS måste ju fortsätta vinna. Och du pratar om de har råd att satsa och så vidare. Om ÖIS åker ur Superettan. Jag menar, man var nere i Division 1, det var konkurs med ÖFAB och allt vad det var. Så kom man upp igen och liksom, nu började en ny tidsålder på något sätt för ÖIS. Jag vill vända på det, vad händer om ÖIS åker ur? Kommer ÖIS tillbaka då? Så att det här, inte för att vara för dramatiskt, men det kan vara lite nyckelsäsong där. Ska ÖIS vara en gäng i svensk elitfotboll? Eller inte. Hur ställer ni er till att man, eller Hans Prytz slutar som tränare mitt under säsongen? Sen om man får sparken eller avgår, det är lite oklart, men att ÖIS gör det draget, hur ställer ni till det? Det var lite oväntat, får man väl säga, va? Väldigt oväntat, för mig i alla fall. Jag förstod inte riktigt, och jag kan inte riktigt se att det har varit så enormt mycket bättre under Marcus Lantz och Sören Börjesson. Det kanske det blir, jag inte dissar dem på något sätt, men jag blir jätteförvånad
när Prytz fick gå. Vi har inte hört något om något missnöje i truppen. Nej. Och jag kan ju inte se vad Hans har gjort som inte var bra nog. Men det där är jättesvårt när man inte lever med ett lag och följer det liksom varje dag och vet vad som är rätt. Men förvånad blev jag väldigt mycket. Spontant borde de väl lagt pengarna på en ny spelare istället, kan man tycka, än att göra en sån tränarrockad som kostar pengar för många. Ja, det var min känsla också. Men som sagt, man har alldeles för dålig liksom ingång i just vad som sker i det dagliga tugget på Börjesgården för att veta mer. Jakob Lindström, en jätteduktig spelare, men är det rätt att inför det här året sätta kaptensbinden på honom och att han får bära det här tunga ansvaret i dessa tider? Ja, varför inte? Jag tror att han är en spelare som klarar det. Man kan inte säga att det inte är rätt bara för att han är ung, tror jag, utan du får gå på individen där. Vi på individen? Ja, jag har känsla att Jakob nog kan fixa det. Det tror jag. Mm. Och ÖIS utgången då? Nu Brage borta. Bottenmöte. Mm. Men totalt sett över hela säsongen. Hur tror ni de kan greja det här? Omöjligt är det inte. Det ska bli intressant att se vad George Morad kan tillföra. Jag är väldigt osäker på hans form och det är han säkert själv också. Ja, det är jättekul om han kan komma och få något sorts nystart. Det var en skön kille när han var och spelade Blåhet förr i tiden och man önskar honom all lycka. Om det är rätt för ÖIS vet jag inte. Jag tycker det finns en och alla fall av ÖIS. Jag hade fortfarande hellre sett en bra mittfältare. Men man tar förstås vad som finns. Så det behöver inte vara fel att ta in en anfallare för det. Nyckelmatch tycker jag mot Brage. Brage som är jumbo. ÖIS behöver få en framgång till. Inte bara när seger mot Assyri. Ska jag visa igen att ja, vi kan ta en match till på poäng i alla fall och känna att man gör någonting. Det går fort att glömma en seger annars om man förlorar. Så att det är ett jäkligt prekärt läge. Och Brage är väl lite avhängda får man ju ändå säga. Jag tror de har 10 raka förluster i Superettan, vilket är oerhört tungt. Ja. Med tanke på att de var förhandstippade ganska högt upp med tanke på deras nyfärd. Men ÖIS då, vind i seglen lite grann nu då. 3-0 trots 2 utvisningar. Men man vinner, man gör vackra mål och så. Det borde kanske ge lite tåge här inför slutspurten. Ja, men det får vi ändå tro. Att det tändes ut hopp, va? Så mycket kan man säga. Mer kan man väl inte riktigt säga än. En kvalplats är väl i alla fall realistiskt. Tycker jag. Tycker jag absolut. Vi får vara lite patrioter där, va? Ja. Vi följer givetvis ÖIS i fortsättningen av Klackar och grejer. Och givetvis också GAIS. Det är mer om det är nästa program i så fall. Men vi ska också prata lite GAIS nu när vi byter programpunkt. För nu handlar det om de heta matcherna som kommer. Och närmast är ju kväll faktiskt. GAIS ställs mot Ängelholm. Och GAIS form har ju varit lite sviktande. Vad beror detta på? Ja, alltså, är det en för hård och rak fråga? Nej, inte alls. Jag tror att GAIS är inte fullt så bra som det tag såg ut. Jag menar, GAIS var ju 4 där och hakade på kvalplatsen där uppe efter Sundsvall. Man ska minnas att GAIS var ju en klubb i fritt fall närmast. Man bytte ut nästan hela truppen, något överdrivet, men nära på i alla fall. 2-3 man i en startuppställning som är kvar från Allsvenskan. Tycker man har gjort under Thomas Askebrands ledning kanonbra. Och har stabiliserat det fria fallet. Byggt ett lag som kan fixa mittenplacering kanske lite mer. Då kommer det förluster ibland. Men det här, vad GAIS har gjort så här långt, jättebra. Största problemet är ju nu om det finns några pengar i föreningen. Så att man inte det vanliga liksom, dilemmat. Ja, men sportsligt sett så här långt, jättebra tycker jag. Jonas Lundén har gjort ett kanonjobb där som klubbchef, tror hans titel är just nu. Nu har han fått in Daniel Mendes där med från Kalmar på lån, va, som säkert kan tillföra mycket i offensiven där. Ja, men han jobbar ju med mycket med mindre medel nu och inte fullt så hög svansföring som Mats Persson kanske hade. Det fanns ju lite mer pengar, eller åtminstone ville man att det skulle finnas mer pengar på den tiden. Så att, nej, men att GAIS förlorar ibland är ju inte konstigt. Alls tycker jag. Men de behöver inte vara oroliga för att de ska sportsligt sett åka ur serien. Men hur ser det ut på den ekonomiska sidan då? Bara lite kort. Det här är ett känsligt ämne, jag vet det. Och det är inte många som har riktigt koll på detta. Men rent generellt sitter man säkert på GAIS-gården när det gäller pengarna. Så det ser väl aldrig bra ut med ekonomin i GAIS. Nej. Jag har ingen sån jätteinsyn i deras ekonomi. 31 augusti är det väl som det delårsbokslutet ska vara inne. Och då ska man presentera för förbundet att yes, nu har vi pengar. Vi kommer greja detta. Och det är konserter med Hellström och det är derbyt mot ÖIS den 29, va? 28-29, strax före i alla fall. Ja, strax före. Så vi hoppas då på en 8-10 tusen pers och det ska dra in pengar. Och det är spänner och digitala spänner och allt vad det är. Som vanligt med GAIS. Och vem vet om det går? Man ska nog vara ärlig och säga att det finns en realistisk risk att det kanske inte gör det.
Det måste vara ändå som att han har lite bättre koll nu jämfört med i fjol. Alltså. Jag tror att Lundegren, han tar inga sådana stora risker som Mats Persson gjorde. Nej, det gör han inte. Men det är ju inte riktigt han som håller i pengarna. Han får ju en budget tilldel och då håller han den. Det är ju Thomas Andersson då, ny ordförande, som måste ansvara för detta. Och han har ju varit rätt ärlig, tycker jag, på presskonferensen och på hemsidan berättat att så här illa är det. Så får vi se om det är lite vargen kommer eller om han verkligen är ärlig när han säger att det är för att, men så som han har snackat och kommunicerat ut, och så är det ju en riktigt tuff situation. Det finns inte pengar. Och det är bara att hoppas att vi gör det, för att jag menar, vi vill ju ha Gais och ÖIS kvar i alla fall på superrätta nivå. Det är ju åtminstone rätt. Ja, men det är ju rätt fräckt för Göteborg. Två lag i Allsvenskan, två lag i superrättan. Inte det rätt bra egentligen? Det är ungefär vad den här stan klarar av, tror jag. Inte det? Sen beror det på vilka lag som ligger var. Du kan bero på vilka supportrar du talar med. Men alltså den blandningen, jag tror jag. Så som det ser ut. Vi får alla anledningar att återkomma till Gais ekonomi. Brage möter ÖIS på fredag. Den matchen behöver vi inte prata så mycket mer om. Vi har tagit lite på den. Men den stora matchen i stan är ju på lördag. Då är det västderby. Och det är ju lite grann så här. Blåvitt ligger 3 poäng ifrån Malmö och Helsingborg. Toppen. 4 poäng strax bakom där skuggar ju Elfsborg. Och man har ju sagt så här att Elfsborgs chans är slut. Är den verkligen det i med den här, att de har den här matchen på sig? Vi pratar ju om allsvenskan. Allt kan hända. Det är verkligen inte slut för Elfsborgs del, även om man skulle förlora nu. Visst, guldet blir kanske väldigt svårt, men en topp 4-placering som de tar år efter år kommer de säkert greja igen. IFK Göteborg, Elfsborg alltså på lördag. Och det känns nästan som att om något av lagen här från västkusten ska ta en plats i Europa, så gäller det att vinna den här matchen. Ja, det gör det. Alltså vad gäller allsvenskan och vem som har chans till ditten och datten. Man glömmer det, man med tre poängsystemet. Det går mycket fortare man tror. Ja. Men visst, jag håller med om det. Elfsborg lär ju inte vinna guld. Det har jag aldrig trott heller. Man gör aldrig det 2 år i rad. Och svenska klubbar klarar ju aldrig av att spela i Europa samtidigt som spelar allsvenskan. Har väl en underlig anledning. Det pratas vitt och brett, det är så viktigt. Men sen så är det alltid problem, men man gör det i alla fall. Så man börjar undra lite. Men till matchen då, och till lagens form. Vi börjar med hemmalaget då. Och vi har varit inne på det här med skadeproblem, så att säga. Men idag läser man i tidningarna, alltså i GT där, det diskuteras väldigt mycket om backlinjer och försvar och sånt där. Och även i GP säger man att Bjärsmyr är på gång tillbaka. Mm. Vad tror ni? Han säger själv att han vill spela på lördag. Frågan är om Stare vågar kasta in honom direkt. Nej, det är ju precis det. Det är ju med IFKs historia av lårskador. Va? Från Hysén till Dyrestam till Bjärsmyr så är man ju skräckslagen när deras spelare kommer tillbaka. Mm. Samtidigt har ju Bjärsmyr nu, även förra gången han slog upp sin lårskada, då hade han ju också väntat nästan lite extra länge. Så att det kanske inte gör värre om man spelar. Det kanske är samma risk ändå. Va? Och jag menar, en frisk, vi var inne på det förut, en frisk Bjärsmyr. Ja, det är ju, för ett allsvenskt lag är ju det så viktigt, så att det går ju knappt att klä i ord. Nej. Så bra är han på den här nivån. Det är ingen snack om saken. Sen även Ludvig Augustinsson sägs ju vara aktuell för truppen i alla fall. Mm. Jag kan inte tänka mig att han går in från start utan att ha fått en U21-match i benen. Eller en svenska cupen-match. Ja, mot Lund. Mot Lund, ja, närmast och så. Men det som verkar vara det stora problemet då, det är ju IFK Göteborgs backlinje och Elfsborgs anfallslinje, så att säga. Mm. Så sent som igår när man gick in och läste på fansens forum, så om man nu ska tolka det, så var ju i stort sett varenda anfallare skadad i Elfsborg. Mm. Har ni hört någonting annat? Det är väl bara Lasse Nilsson man helt kan räkna bort, va? Om jag förstår det rätt. Bangura ska vara spelklar. Ja, jag förstod också så. Bangura och Keane skulle väl förmodligen kunna spela. Så att det är väl ibland så, det låter värre än det. Men Lasse Nilsson är borta, så mycket har jag också förstått. Så att, men Bangura och Keane är rätt schyssta anfallare, så att det är ingen lätt uppgift för IFKs backlinje med de gubbarna. Och sen till sist också får vi inte glömma bort, på söndag då är det Djurgården mot BK Häcken på Tele2 Arena. En ack så viktig match för Peter Gerhardssons mannar. Har ni någon koll där på? Kommer El Kabir vara tillbaka till den matchen till exempel? Det vet jag faktiskt inte. Det är ju jätteviktigt. Ja, herregud. Absolut är det. Jag har inte koll på det nu. Det sas ju när han fick sina ryggproblem att han förmodligen skulle vara tillbaka då. Mer vet jag inte, men självklart, kan han spela så växer ju Häcken ett snett. Det är ju ingen snack om det. Carla Strandberg är 17 och är jättetalang, men han är ingen El Kabir. En. Nej, det vet vi inte. Fem raka förluster i allsvenskan har BK Häcken. Vad tror vi nu om söndagens match? Tar det stopp här? Alltså, det måste ju lossna förr eller senare med den offensiven. Och spelar El Kabir, då har jag en känsla av att det kan lossna på söndag. Jag är inte lika säker. Jag har sett Djurgården några gånger och tycker att, som jag sa förut, att inget dåligt lag.
Djurgårds problem är att de har ju lika där i backlinjen som Häcken har. Det går upp och ner, va? Och det kan hända lite, veta. Ja, det kan hända lite vad som helst, va? Det har ju du sett som supportar detta lag. Så att den här matchen, det kan man ju blunda och tippa. Det, jag vet inte, jag har ingen aning. Nej, det kan sluta lite hur som helst. 3-3. Ja, det tar jag gärna om jag ser på något. Bra. Ja, men det känns tryggt. Känner ni nöjda? Mm. Ja, jag har hyfsat bra koll på läget. Det innebär att Klackar och grejer är slut för den här gången. Premiärprogrammet är över. Tack så mycket Marcus. Tack så mycket Henrik. Ni tack. Får all anledning att komma tillbaka, hoppas jag, och vara med i programmet längre fram. Säkert. Gärna det. Och vi kan väl säga så här. Vi finns ju på Facebook. Vi finns på Twitter. Och vi finns på YouTube. Och vi finns på alla sociala medel som finns över hela världen, skulle jag säga. Tack så hemskt mycket för att ni tittat. Vi ses igen om en vecka. Hej då.